kvällens magasin Hockeyallsvenskan så träffar ni Örebro-stjärnan Conny Strömberg, och han är ju tillbaka där, fått sparken två gånger, men nu finns han med i Örebro igen. Vi har träffat honom. Vi har satt femman, den prestigefyllda listan med de bästa spelarna som premieras. Den plockas ut av våra experter i samarbete med hockeysverige.se. Och så analyserar vi kvällens match i Hockeyallsvenskan med oddset. Serieledarna Leksand tog fjärde raka segern. Vi segrar Malmö 2-1 i en dramatisk match här i Malmö Arena för över 8000 åskådare som var på plats för att se den här matchen. Och nytt glädjemål från Leksand i omklädningsrummet därefter. Thornberg är på plats, han är kvällens expert här i studion. Och så har vi Ulf Tavla, Malmö-tränaren, och Andreas Appelgren, tränare för Leksand. Det börjar bli lite tjatigt nu, Andreas, men grattis igen. Ja, men det får du säga hur många gånger du vill, för att det var en svår match att åka hit med Malmö som är i stort behov av poäng, och vi visste att det skulle bli riktigt tufft, och vi hade förberett oss på bra sätt, och så att jag är glad att vi kan åka ifrån naturligtvis med alla poängen. Hur lik blev matchen som du hade trott det? Jag tyckte första perioden är vi riktigt bra, och jag trodde väl kanske det skulle kunna se ut så i hela matchen, att vi för spelet lite och försöker spelvända och gå på snabba avslut på dem och jobba oss från hörn och in på i andra våg så att säga. Men efter att vi gör 2-0 så blev vi ju rejält tillbakapressade, men vi visar att vi kan spela så också. Ja, Ulf, du sa inför matchen att man vinner inga matcher, man bara gör ett mål. Nu är det fjärde raka matchen som ni gör bara ett mål. Hur besviken är du på er insats? Ja, första 20 är jag besviken på. De andra två perioderna tycker jag vi spelar, spottar vi upp oss rejält och gör verkligen match av det här. Sen känns det ju surt som tusen eller 8000 här att vi inte får poäng med oss. Men det grinar lite grann emot. Om ni kommer ihåg Böttger har hittat insidan stolpen, den är 1-0 där. Istället kommer 2-0. Alvarez här in i ribban där i andra perioden. Va? Så att det grinar lite grann emot, men sista 40 minuterna tycker jag vi gör match av det här, och killarna verkligen visar att vi ville någonting med det här. Första 20 tycker jag Leksand är bättre. De åker med i skridskor än oss. De får lite längre anfall på oss. Vi står lite på hälarna, spelar lite grann på avståndsmarkeringar i egen zon. Och det är ett alldeles för skickligt lag för att ge dem is och tid. Nu får jag fundera på en sak när det gäller just det med målskytten. Ni tränar på det hur mycket som helst. Det ligger inne i fjärde raka matchen med ett mål. Hur går man vidare med fyra matcher, fyra mål inför träningar, att det här ska vi trycka på, utan att det blir att man tjatar sönder egentligen för att spelarna ska bli alldeles för snurriga? Ja, det vet ju du som gammal spelare. Alltså, ju mer man pratar om det, ju mer hjärnspöken kommer. Ja. Men givetvis tar vi upp det och vi försöker vara väldigt noggranna i detaljerna på träningen. Vi tittar mycket på sekvenser från matcherna och så vidare. Va? Så att, men vi behöver så snabbt som möjligt få en match och jobba till oss en match där vi får så kallade enkla mål. Powerplay har vi normalt varit bra. Nu har vi borta någon viktig pjäs idag i powerplay, Mattias Persson bland annat. Men skam den som ger sig. Ni möter ett bra försvar också. Hur nöjd är du med försvarsspelet som ni presterar just nu, Andreas? Nej, men jag tycker det är jättebra. Jag tycker att det blir ju, vi får ju boxplay mot oss, och det blir ju jobbigt, och det är då de har mycket puck i våran zon och skapar tryck på kassen. Men jag tycker vi står upp bra och vi är starka där runt kassen och framför mål. Så att det är klart att jag är nöjd med försvarsspelet, absolut. För tal om utvisningar, det uppstod en situation när slutsignalen gick i andra perioden som blivit omdiskuterad. Vi förstår inte riktigt vad som hände. Alla spelarna åkte ner i hörnet. Vad är din bild av det, Andreas? Det står att diskutera sådana grejer som händer ut på isen i efterhand. Så jag tycker att slutsignalen går det ett jäkla liv i hallen. Jag tror Ryn åker på deras spelare bakifrån. Deras spelare vänder sig om och slashar, och den tar jäkligt illa. Så att det är några revben som har gått på Ryn där, så han spelar inte på ett tag. Men samtidigt tror jag inte att det var med... Men de ville att det skulle gå så illa. Vad säger du om det hela, Uffe? Nej, det finns ingen anledning att kommentera domslut så här efteråt. Utan, ja, han har dömt, så han dömt. Det här med rynorna och revben, vad brukar det innebära? Hur lång tid? Nej, jag vet faktiskt inte. Vi får ge det till medicinska teamet. De får kolla upp där när vi kommer hem imorgon bitti. Men det ser inte så bra ut just nu. I tabellen för er, ni har dykt lite nu, går Örebro förbi er också. Ni är åtta i tabellen, fyra raka förluster. Vad känner du? Nu börjar ju dra ihop sig lite här i serien också. Ja, vi var inne i en tuff period i höstas, så vi visar en jäkla karaktär och moral. Och det finns många goda saker i vårt lag, och vi ska upp på banan igen och vinna hockeymatch.
Det blir en viktig match mot Örebro på onsdag naturligtvis när de kommer hit. Alla matcher är viktiga. Hur var det att komma ner till Malmö, Andreas? Ja, det är jättehärligt. Vi trivs här nere och jag tycker Malmö är en fantastiskt fin stad att ströva omkring i. Och att vi dessutom kan åka härifrån med poäng, det är helt underbart. Tack så jättemycket för kvällens match. Tack för kväll. Tack. Så tar vi väl och går igenom den här matchen som blev då lite infekterad. Men vi bjöds på härlig hockey också naturligtvis. Två lag som ångade på. Framförallt då Leksand som fick det där spelet som hade pratat inför matchen också. Upp i Malmös zon och utmana. Ja, framförallt vinna då kampen in mot mål. Och då får man den halvmeten som de kan få här. Och Filip Forsberg, han vinner sin kampmoment mot Ludvig Rensfeldt här. Där Rensfeldt tappar lite grann av balansen som vi ser i läget. Och då får han den halvmeten och så sätter han då backhandskotten bort till stolpen. Och få ett viktigt 1-0 mål här i matchen då. Tionde målet är Filip Forsberg. Det skulle bli ett mål i andra perioder och det är vackert också. Blomqvist, Raffel, Edblom. Ja, det är väl lika bra att hela kedjan får vara med där då. Och sånt spel och Raffel här med att bara peta fram det. Jag tror han skulle gå in direkt där, men han lägger upp den snyggt i ett öppet mål. Edbloms nionde mål för säsongen och så blev det en tredje period där Malmö jagade och jagade och man fick göra mål till slut. Det är en tar på Roger Olsson där när Härsby skjuter. Ja, skott kommer och den tar väl lite grann på skridskon eller benskyddet någonstans där ända den riktningen. Och du ser också på Hansen att han reagerar på den touchen. Men det räckte inte. 2-1 seger alltså för Leksand på borta is. Vid Karlskoga, Örebro 3-5. Dramatisk match där Karlskoga var nära att komma i fatt i den tredje. Men Kalle Olsson avgör för Örebro. Södertälje tror jag Ljungby 4-1. Värt att notera att Mikael Nylander gör mål för Södertälje. Oskarshamn Tingsryd bara 1-0. Första periodens målskytt Åtela räcker. Han blir matchhjälte tillsammans med Galbraith som vaktade målet för Oskarshamn. Imorgon Morantuna, söndag Västerås Karlskrona, Djurgården Asplöven. Västerås Karlskrona ser ni på Viasat Hockey. Och man förstår ju att Appelgren i Leksand är nöjd. 85 poäng, nu är man 19 poäng före. Ja, och det är ju så här att det är inte så att Leksand kommer känna sig hotad av topp 3. Det kan jag aldrig tänka med den formen som de har. Och Södertälje. Ja, det är ju imponerande. Hur häftigt som helst. Och just att de klarar av spelare. I och för sig Nylander in då, men att det här breaket med att NHL-spelarna sticker från klubben, men de klarar sig gott ändå. Med en mycket bra spelande målvakt också, ska vi veta. Så är det. Oskarshamn är med i kampen om playoff också. Viktig seger naturligtvis för smålänningar. En annan smålänning står i studion här, Per Claesson. Välkommen till oss. Tack så mycket. Hur var du där ute på isen? Ja, det var jättetrevligt idag. Det var jätteskoj att vara där ute. Vad var det som var roligt där? Det var ju, som jag sa innan matchen, så var det två spelande lag. Bjöd verkligen upp idag. Mycket publik på läktaren och viktiga poäng där ute och bra kamp, lite grinigt men ändå fartfyllt och det är rolig hockey. Det blev lite tryckt här i studion innan när vi visade det som hände i slutet av andra perioden, nästan när det var slut i andra perioden. Ta oss med och berätta hur du tänker som domare, Per. Vad är det som hände? Ja, det är ju en lite jobbig situation. För det första så har Malmö en målchans precis i slutet där. Ja. Och det blir lite tilltrasslad situation där som jag försöker göra klart då, va? Mm. Och sen försvinner pucken ner till andra sidan och då har jag mina assisterande domare till hjälp där. Och för jag ser inte vad som händer. Nej. På andra sidan banan, det är ju helt omöjligt i det fallet där. Mm. Men jag får en rapport utav en av linjemännen att det är en slashing på Ryno där. Så vi väljer att ta en tvåa slashing där. Ja, på Jadeland då? Ja, exakt. Mm. Mm. Hur gick snacket där nere då? Alltså bland spelarna? Nej, det var inte så konstigt egentligen. Det blev ju alla kom in på banan så att, det var inga större. Det var lite att alla var inne, men inga direkt. Det var ganska lugnt tycker jag. Jag har en fundering. Ja. Fyrdomarsystemet mot tredomarsystemet. Du får prova på det så här. En match, komma in och bara ta en tredomarsystem. Hur uppfattar du det? Personligen så tycker jag inte att det några större problem. Givetvis du får åka mycket, mycket mer skridskor. Du får chansa lite ibland. För i ett fyrdomarsystem så backar du och får spelet med dig. Och det, här får du jaga för att spelet hela tiden. Va? Så det, du får ju aldrig sluta åka skridskor i tredomarsystem. Känner du att du får börja rotera huvudet mer och vrida och vända för att se det släpande spelet mycket? Jag tittar på några sekvenser i andra perioden där jag såg att när du vill med spelet där du får hela tiden så att säga ha koll på vad som händer bakom ryggen. Jag lägger ju någon blick tillbaka, men sen har jag ju två fantastiska linjemän med mig idag som jag litar till 100% på, som jag kan släppa de situationerna till. Och det är jätteviktigt i tredomarsystem att jag vet att den släpande linjemannen har koll på de som är kvar i zonen så jag kan sticka med anfallet då. Annars så fungerar inte tredomarsystemet. Jag måste ju lita på mina assisterande. Mm. Och vi ska släppa dig också så att du får bege dig hem mot Alvesta. Ja. Tack så jättemycket för den här kvällen, Per. Tack. Och Johan,
Ja, den där situationen, det såg man att den påverkade Leksandsspelarna mycket också. Den här glädjen man fick se efter kanske berodde lite på det också, det här tjafset som blev där. Ja, det är klart, men det ska man också veta att visst, det är andra lag som har varit ner och vunnit i Malmö, men ändå med en så pass välfylld arena som det har blivit och vinna med en på det sättet som Malmö, som Leksand gör det också, med att kunna stänga igen den sista perioden, ett vilt krigande Malmö, skapa lägen, men du kan stänga igen och försvarsspel, ha en målvakt som också kliver fram i viktiga lägen, så att det är ju jätteskönt med att 2 dagars trip för Leksand och ta sig hem och få med sig 3 poäng, det är ju superbra. Och vi gör så att vi stänger igen den här matchen också, men kvällen fortsätter i hockeyns tecken här på TV10 när vi kommer tillbaka. Ja, då får ni träffa Örebro-stjärnan Conny Strömberg som är tillbaka i sin gamla klubb. Jag tänker inte så mycket på vad som hänt längre, utan jag försöker blicka framåt och jag vet vad jag har gjort, dåliga grejer förut, och ja, och jag ångrar vad jag har gjort, så att jag måste ju gå vidare med mitt hockeyliv och försöka göra så bra ifrån mig, och sen är det bara att ja, blicka framåt. Du var inte besviken då på att de sa upp kontraktet? Nej, det kan jag inte vara, eftersom jag vet att jag gjorde fel, och det finns ju inget att säga om det, helt enkelt. Fyra raka segrar har Leksand som stormar fram i Hockeyallsvenskan. Man toppar såklart. Ny seger den här kvällen när man besegrar Malmö 2-1. Och vi börjar oss redo. Imorgon är det dags. Det är NHL-premiär. Den 95:e säsongen med spel blir ett startskott 20:30 på våra kanaler. Vi visar alla matcher. Och först ut då Philadelphia-Pittsburgh 20:30 på TV10. Och så får ni Boston Rangers också 24:00. Det är 13 matcher och ni har möjlighet att kunna se alla start imorgon, alltså 20:30. Har Lyckna kommit ner och kommenterat den här matchen? Leksand vinner igen och Malmö nu är 8 i tabellen. De har blivit omsprungna av Örebro också. Ja, lite för många torsk i rad här. Men jag imponerar Leksand. Deras lägsta nivå. Jag tycker inte de gör någon kanonmatch idag, men ändå vinner de ganska säkert till slut. Och jag tycker inte Malmö spelar så där dåligt heller, men de har ju fruktansvärt svårt att göra mål igen, får man säga. För de börjar ju serien så. Och du, Örebro, ångar på. Nu besegrar man BIK Karlskoga, topplaget på borta i 5-3. 2 assist av Conny Strömberg som verkar hitta tillbaka till gamla formen. Och i vilken spelform? Powerplay, naturligtvis. Powerplay till Mittell och till Lövdal. Och sätter igång Lövdal som får göra sitt första i powerplay nu för säsongen. Men hur viktig blir Conny nu när han är tillbaka då, Järbro? Jag tror de har saknat han mycket, mycket mer än vad de vill erkänna. Han är ju en grymt bra spelare i passningsspelet och framförallt då i powerplay. Och de vann ju jättemånga matcher på det i fjol. Respekt bland motståndarna. Och vi visar på en teckning sist vad skillnaden är när han är med i powerplay och inte. Och han är ju så säker med puck alltså. Hårda, snabba pass och det blicken han har, så kan han ju sätta upp vem som helst. Mm. Vad säger du om vinnarskallarna också då? Men den finns ju där hela tiden. Den är ju där. Han är ju tjurig, grinig och precis som alla andra som gillar att vinna och ogillar att förlora. Men samtidigt så är det ju så att Conny lever för hockeyn. Det är ju hans grej och det har ju alltid varit. Hela hans liv handlar ju om ishockey och lite stök och bök också. Det är det ju för Conny. Men ja, han måste dra med sig någonting i laget och göra andra spelare bra. Inte bara sig själv, utan han kommer att göra andra spelare bra i Örebro. Så att det är många som får passa upp nu för Örebro. Många av de lagen ovanför där. Frågan om det kan räcka till något topp 3, det vet jag inte. Men samtidigt, det Örebro hade förra året, tänker jag på, säsongsavslutningen. Där var de ju riktigt, riktigt usla innan de gick in i en kvalserie. Om de kan ändra på det, den här sluttampen, och få en bättre skjuts, om det möjligtvis kan bli en kvalserie, det får man ju se då. Men det blir giftigt att se dem här på slutet. Ja, för han är tillbaka nu, publikfavoriten i Bern Arena, Conny Strömberg. 2 matcher och 3 assist har det blivit för killen som har fått sparken 2 gånger av Örebro. Marie Hallman reste dit för att träffa honom. Tjena! Det är bra. Vad gör ni? Först Asplöven, sen Tingsryd och nu Örebro. Hur har det varit fram till nu den här säsongen? Jag skulle säga när man börjar säsongen i Asplöven, då får man nya kedjekamrater och kommer igång där. Då, så att, och sen blev det att jag bytte klubb och då blev vi nya kedjekamrater igen, så att det blir ganska svårt. Och sen har det varit 2 lag som har legat nedre regionen, då, så det är också, oftast man är i egen zon mer än man brukar vara, så att det har varit ganska svårt. Har du känt att du har längtat hem, eller har du kunnat känna dig hemma där ute i andra klubbar?
Jag vill både och det där. Så det är väl när det har gått lite tungt, då har man väl oftast tänkt ja, det gick lite bättre förra året och sådär. Så men sen när det går bra, då är det bara, då flyttar det på. Vad hände sen då? Du var klar för Västerås, har jag hört. Hur långt gick det där? Vi var väl ganska överens och sådär. Men sen ja, hörde jag från Örebro då, på sista sekund, så då kändes det mer rätt att gå till Örebro, eftersom jag har ju varit i två klubbar i år då, så ville komma till kanske där man har spelat med några medspelare och känner att liksom lite lättare att starta om på ett ställe då med kedjekamrater, och sen trivs jag i Örebro då, så som jag sagt, det är mitt andra hem, så att det var väl därför. Lite mer hemma. Mm. Det blev ett lite turbulent avsked från klubben i våras. Men Conny har trots det hållit kontakten med Örebro och framförallt storsponsorn Micke Fahlander hela tiden. Något som underlättade en comeback i klubben. Vi behövde den typen av spelare som Conny är. NHL drog igång. Där vi innan hade gjort ett val att satsa på en NHL-förstärkning. Så att Conny då också i samma beva blev ledig från Tingsryd passade oss väldigt, väldigt bra. Conny kan Örebro hockey, han vet hur vi spelar. Jag vet att det är flera lirare i vårt lag som älskar att spela tillsammans med honom, och då var det en perfekt lösning för oss. Ni bröt ju, som du själv sa, av icke-sportsliga skäl senast. Finns det någon oro för att det ska uppstå en sån situation igen? Nej, det gör det inte. Utan vi har pratat om det här och alla parter vet precis vad det handlar om att representera Örebro. Och jag är inte orolig för det, nej. Övergången gick snabbt och plötsligt var Conny tillbaka i omklädningsrummet som han har längtat till och där han alltid trivts som allra bäst. Men där också fanns ett gäng lagkamrater som han faktiskt inte pratat med sedan i våras. Ja, det var väl lite nervöst, det var det väl. Men det som jag säger, 10-12 grabbar jag har känt från förra året. Så att, det var lite nya ansikten, men de flesta har man ju haft i 2-3 år, så att det kändes ganska bra. Varför var du nervös då? Jag vet inte, men det var väl lite nytt, så att, men så farligt nervös var jag väl inte. Men känns det konstigt då, att helt plötsligt så, ja, det är som ingenting har hänt, nu är jag tillbaka här igen? Ja, lite grann kanske, men det som jag sa, det är ju, jag tänker ingenting tillbaka, utan nu tänker jag bara att nu ska det gå bra och sköta mig bra liksom, och köra på och visa att vi kan ta lite segrar. Men det tog en match innan första poängen kom. En assist när radarpartnern Johan Wiklander gjorde mål mot Västerås. I den allra första matchen blev det däremot förlust och noll pinnar för Conny, trots fansens stora och varma hyllningar vid line-upen. Man har ju vetat, man har hört att de gillar att komma tillbaka, så att det kändes faktiskt jättebra och tacksam för mottagningen jag fick, så det var helt underbart. Hur kändes det då när du kom ut på isen? Det var en härlig känsla. Det var synd att vi förlorade, att jag var väl inte så bra den matchen, så att jag hade gärna velat bjuda på en passning eller ett mål eller någonting, men det vart ingenting. Var du nervös och spänd? Inte så farligt, men visst, man var väl mer att man vill göra en bra match och visa att sådär då, att man var tillbaka. Nervös, det blir man. Jag blir inte så nervös när pucken släpps faktiskt, så att, men det var fruktansvärt kul i alla fall. Har det varit så under hösten att du har drömt om att få komma tillbaka till Örebro? Ja, jag vet. Jag har inte drömt, men jag har ju vetat liksom, eftersom jag gjort så har jag ju inte tänkt att komma tillbaka heller liksom. Ja, så här snabbt då. Men nu när det blev så är jag jätteglad för det, för att som jag säger, jag trivs i klubben och kedjekamraterna, så jag tycker att det är perfekt. Känns det som det sista chansen nu då? Ja, det är ju definitivt. Conny Strömberg, mannen som alltid skapar rubriken, nu tillbaka i Örebro. Tre matcher har blivit då. Hade ju 2 assistpoäng idag när man besegrade Karlskoga på borta i. Så han har ju faktiskt skrivit en bok också. Den har ni chansen att vinna om ni går in och lyssnar på vår nyinspelade podcast som ni finner på iTunes. Bland annat med Harald som pratar och Johan också. Gå in där så är det en liten Conny-tävling, så kan ni vinna hans bok signerad också. Vad fastnar ni vid i de här kommentarerna som han ger Conny?
För det första att han är väldigt glad att vara tillbaks. Det fastnar man vid. Och jag tror han är inne på att, som han sa på slutet, sista chansen. Så att han kommer att sköta sig 100%. Det är jag helt övertygad om. Tycker ni det var djärvt av Örebro att ta tillbaka honom då? Nej, jag tror att de var i behov av den spelaren och den spelartypen. Och de vet vad Conny går för. Och framförallt så vill de ha igång andra spelare i laget som känner Conny och vet vad de kan göra. Så att det är nog det handlar om. Så att, nej, på något sätt så känns det ändå som att, herregud, gå vidare. Det som har varit, det har varit. Men vilken nivå håller han då, spelmässigt? Alltså för det första så tror jag, hade de legat 2-3 i serien, då hade de inte tagit tillbaka. Nej. Men det har ju i sig funkat bättre. Men visst, han åker ju inte fortare i skridskor, det gör han inte. Men det spelsinnet och den förmågan att sätta upp kompisar i bra lägen, den besitter han ju naturligtvis. Han får vara lite kvickare i huvudet, men han var inne på det själv. Ju bättre spelare han spelar med, desto mer får han ut av sitt spel. Och det märker man ju framförallt i powerplay, när han får lite mer tid på sig. Ni kanske undrar varför han hade mössa på sig också. Det var att rakapparaten hade gått sönder, så han hade bara kunnat raka halva huvudet där. Berättade Marie som hade träffat honom. Den hade inte gått sönder, jag tror batteriet var slut. Ja, det kanske var så. Så var det. Eller hur? Ja, det hände alltid grejer med Conny Strömberg. Det hände alltid grejer på fredag också. När våra experter tillsammans med hockeysverige.se får ta ut Viasat femman och... Det är en punkt, så bara kör på. Ja, precis. Vi kanske väl tittar lite grann på den då. Anton Forsberg, Södertälje-målvakten, som har räddat laget många matcher också. Men den här veckan så har han ju varit strålande i målet. Emil Ljusep får följa med där. Hjälper ju Forsberg då i målet. Södertälje-backen. JVM-backen också är med första gången. Men nej, den här killen från Östersund har lyft sig enormt under både hösten och vidare efter junior-VM. Så det är solklart. Mattias Timander på backplats, Leksand. Vi ser honom ikväll, det är giganten. En som kan ta tacklingar i stort sett hela tiden. Spelar ingen roll hur han, men han löser situationer i egen zon och hjälper givetvis Leksand till att vara serieledare. Det är försvaret det. Ja, anfallsmässigt, Jared Åhlin är man ju väldigt förvånad att det är första gången. Han har ju hållit en oerhörd hög nivå hela säsongen här och gjort mycket poäng trots att han inte har fått så mycket hjälp. Så att han är naturligtvis med. Gustav Björklund som Södertälje kvicke forwarden som har avgjort lite matcher här och verkligen varit med och lyft dem. Och sen då Filip Forsberg som precis som Ljuset kommer tillbaka från junior-VM och studsar till. De brukar ju ha en dalande formkurva när de kommer hem, men jag tycker de här killarna och även Delaros verkligen har motsvarat förväntningar och spelat riktigt, riktigt bra. Så att det är starkt gjort. Och de här spelarna ska ju ha en coach också. Förra gången så sa vi att det var Tony Sabel, han fick det också, men det stod en liten text där, Andreas Appelgren, för ni höll på fram och tillbaka lite, nu satt Appelgren här. Den här veckan måste jag ju få det, och han får det va? Ja, det är klart att han ska ha den, Appelgren. Han leder serien, han har vunnit 4 matcher nu på raken, är det väl? Ja, och sen har han, jag tänker matchen också mot Karlskoga, seriefinalen, vinner den också, det är klart att han ska ha den. Ja, Appelgren alltså veckans coach, och ni läser om de här på hockeysverige.se där ni kan läsa väldigt mycket. Hockeyallsvenskan, Elitserien, NHL och allt möjligt finns på hockeysverige.se. På vår Facebook-sida, facebook.com/viasathockey, där kan ni nu rösta på guldgallret och det är norra gruppen. Vi ska få ut en finalist, Hockeyallsvenskans bästa junior är det som vi ska ta fram den här gången. Och vi har ju haft den södra gruppen, där vann ju Burakovsky Malmö, så vi har haft mellangruppen också. Där vann ju Wennberg, Djurgårdsspelaren. Och nu så står kampen om de här 4. Det är bara gå in och rösta. Det är Jakob Delaros som leder just nu före Wikstrand. Och det här är tunga pjäser. Ja, det är tunga pjäser. Det är 3 junior-VM-spelare har vi här. Ja, visst, alltså, det är ju riktigt, riktigt tungt. Ja, jag tänkte Forsberg det. Han kanske säger finnet fel, men det tror jag inte han gör. Men han har tuff konkurrens där. Det kan man väl lugnt säga. Ja. Och det är naturligtvis viktigt då för er där hemma att göra er röst hörda så att vi får fram de här finalisterna då. Vinnaren av guldgallret, han får ju 100 000 kronor som går till spelarens förening också då, till ungdomsverksamheten. Och Västerås har ju fått 2 på raken där. Han har fått, ja. Med William Karlsson och Marcus Ljung. Marcus Ljung, ja. Och så var det målvakt också, Pettersson Wendtzel, första året. Mm-hmm. Och jag måste bara rätta mig också. Om jag sa att Mikael Nylander hade gjort sitt första mål för Södertälje så var det fel. Han har faktiskt gjort ett mål tidigare också mot Tingsryd. Det ska vi naturligtvis rätta också. Ja, absolut. Ja. Helt rätt. Vad säger ni om de här juniorerna i Hockeyallsvenskan nu, Harald? Nej, de tar ju för sig på ett jättebra sätt. Och de är inte med bara för de är junior, utan de tillför lagarna kvalitet. Och det tycker jag är så roligt att se när de kliver upp och verkligen tar för sig, bidrar verkligen fullt ut. Och det bara plockar in den ena efter den andra. Ja. Och det sätter också fart på de äldre.
Alltså de eldar på i baken på dem, så de måste också prestera för att få spela, och det gör ju det att nivån höjs hela tiden. Ja, vi höjer också nivån nu i våra kanaler, för nu närmar sig NHL också, det har ni ju koll på. Imorgon ska ni bänka i 20.30, TV10 i en match. Det är Philadelphia-Pittsburgh. Vi har satt hockey i Kings mot Chicago också. Det är 13 matcher på schemat. Imorgon vi visar dem alla. Och på söndag, då är det Hockeyallsvenskan igen. ABB Arena i Västerås. Thornberg är på plats. Japp. Västerås, Karlskrona. Ett Karlskrona som besegrade Djurgården senast. Den ser ni alltså 15.55. Söndag 16.30, då är det Viasat fotboll. Det är Tottenham mot Manchester United som bara ångar på där uppe i tabelltoppen av Premier League. Som ni alltså följer på Viasat fotboll. Thornberg, gör du va? Ja, men inte just den matchen. Nej, jag väljer någon, du är i Västerås då, ja. Ja, men jag väljer någon annan match, ja. Harald, vad kommer du tänka på när du sitter på tåget hem imorgon från den här matchen? Nej, det är ju som jag nämnde tidigare, Leksands oerhört höga lägstanivå och samtidigt Malmös oförmåga att göra mål. För jag tycker de spelar ganska bra, men de är inte nog effektiva. Och det måste de ta tag i om de ska klara topp 7, för det är stenhårt runt det sträcket nu. Jag kommer säga det varenda gång Leksand har spelat, och nu är de väl klara för kvalserien. Vad säger du, Thornberg? Ja, jag säger att de är klara för kvalserien. Du gör det? Ja, det gör jag. Ja. Och jag säger också att det är golf på gång också på Viasat Golf. 22.00, det är om några minuter, så är det dags för PGA-touren att slå ut igen den andra dagen där från Kalifornien. Harald Lyckne, stort tack. Tack själv. Stort tack till dig också, Johan Thornberg. Tack Niklas. Det är bra, du är alltid lika alert, Thornberg. Mm. Lyssna nu in vår podcast, sök upp den där, och så ses vi imorgon 20.30 när NHL kör igång. Här har Leksand besegrat Malmö med 2-1. Jättekul att ni har varit med oss. På återseende.